Tjena, tjena, kompare. Välkommen till ett helt nytt avsnitt av Streaming Life Simulator här på min kanal. Jajamensan. Och efter responsen som jag fick på förra avsnittet så tänker jag att vi fortsätter med den här serien. För ni verkar faktiskt tycka om det här otroligt jädra mycket. I det här avsnittet får vi helt enkelt se vad som händer. Jag har inga specifika planer på vad vi ska göra. Så vi låter spelet leda oss dit vi ska. Men innan vi börjar den här videon så vill jag faktiskt att ni ska lämna en liten like. Skulle den här videon kunna få typ 1500 likes skulle jag bli fett jävla glad. Så får ni absolut inte glömma att prenumerera. Eller om ni tycker om ni ser såklart. Annars bör nog inte prenumerera. Så drar vi igång. Yes, och i förra avsnittet köpte vi webcam om jag inte missminner mig. Och vi började jobba. Vi fick jobb som pizzabud. Jag tänker att vi först och främst måste köpa mat. Det är liksom obligatoriskt. Man måste ju ha mat. Annars klarar man inte sig så jävla långt. Ja, då har vi den här segstartade datorn. Jag funderar på om vi ska försöka köpa någon ny komponent idag. Typ kanske en ny processor. Känns som någonting. Här vill vi installera ett Steam nu så vi kan installera det spel. Och jag tänker att vi ska installera... Stora frågan är om vi ska installera för någonting. Dark Souls är ju billigast. Men om jag ska vara helt ärlig så tror jag inte det är riktiga Dark Souls. Utan jag tror det är någon liten dålig rip-off där. Så när vi countar strikaha. Det tror jag kan vara coolt. Cyberprank 2066. Nice. Undrar om det är lika buggigt som riktiga Cyberpunk. Det är en bra fråga. Hur lång tid tar det där att ladda ner egentligen? Har vi där? Har vi inte ens... Jag har för lite utrymme på min hårddisk. Undrar om jag kan springa över till Amazon lite snabbt bara och köpa en ny disk. Vi skulle köpa mat. Så var det ja. Men så långt har vi inte kommit. Kostar en ny hårddisk. Där har vi. 140 spänn. Är det där någon... Vadå 3D-HDD? Sandisk. Alltså det säger inte mig hur mycket... Där har vi 1 terabyte. Jaha, har vi inga pengar i fickan? Det var ett jädra gnäll på det. Ja, då får vi springa och ta ut pengar så vi kan köpa en hårddisk så att vi kan ladda ner. Den kostade ju för sig $122. Det har vi råd med. Jag tror jag har 700 spänn eller någonting på konton så det är kul. Withdraw, hund, vi tar ut 200. Prove, boom. Okej, nu har vi pengar i fickan. Får hoppas på att det inte kommer någon jädra bruse. Och vi rånar oss. Då blir man inte glad. Vi kan dumpsterdiva lite här också. Bim, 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 bim. Ja, där hade vi satan. Ja, vi går och säljer det där sen. Nu ska vi köpa hårddisk. Just det, vi ska göra så här också. Sätta larm på telefonen så vi inte missar jobbet. Vi skulle i och för sig behöva åka dit typ nu. 14 tänker jag att vi rör oss. Så det är alldeles strax. Jag tänker vi köper hårddisken. Sätter i den i datorn. Och sen ber vi oss till jobbet. Så att vi inte missar vårt jobb som pizzabud. Det är ju skitviktigt. Vilken är billigast? Det är den. Boom. Okej, put it in your bag. Ska vi bege oss in och sätta i hårddisken bara. Ja, nu ringer det telefonen här. Nu går larmet. Kom igen då. Yes, jag vet att vi ska till jobbet men först ska jag proppa i den här nya hårddisken. Så. Varför stod det 1 TB uppe i hörnet för? Det är bara 50 GB. Ja, skitsamma. Vi har fått plats nu. Fan, jag skulle vilja dra igång datorn innan vi åker till jobbet men nu blir det bråttom. Undrar om vi måste tanka. Risken finns men vi chansar. Vi måste ta upp telefonen här och så slå in GPS-punkten. Jag vet i alla fall att vi ska hit då. Ner med den. Nej men vi ska installera det där så fort vi kommer. Och jävlar kommer Porsche-galningar och allt möjligt. Men så fort vi kommer hem så ska vi installera Dark Souls och sen dra igång och livestreama. Hoppas på att det lockar lite mer folk när man faktiskt spelar och har facecam än tidigare när vi bara streamat mitt skrivbord. Det känns inte så jädra lockande faktiskt att kolla på en livestream där någon visar sitt skrivbord. Eller jag visar till och med OBS. Här ska vi ner. Ja, jag bromsar ju. Jag bromsar ju. Au! Okej, okay. Ja, såsen känns väl... Kan vara så att vi inte tar oss hem. Aj, aj. Aj, vi får hoppas på det bästa. Och vad har de gjort här då? Polisen vet du står och spärrar av och grejer. Ja, vi tar den här lilla genvägen här, det blir jättebra. Lite krångel bara, men det blir bra. Så, parkera här, snyggt. Bästa parkeringen ever. Då ska vi se, jag hinner med till jobbet. Jajamensan, nice. Då ska vi se här. Bank, vi har 684 spänn. Ja, men det är bra. Hade fått ett sms också, men det är säkert chefen. Jag tänker vi ska gå hit bort också och kika på vad det finns för bilar. Wow, du bara tittade rätt in i mig och gick rätt emot mig. Scary. Och finns det för schyssta bilar då? Här har vi någon Aston Martin liknande. Cab. Kostar den då? 21 000. Jävlar. Och vad är det här? Viper-aktigt? Jag vet inte. Nej. Nej, ingen aning. Jag kan inte så mycket bilar. Jo, det kan jag. Men ja. 1500 kostar en skåpbil. Värsta Postnord-skåpbilen. 7 000. Ja, det var inte så jättedyr. En Porsche. Ser riktigt trimmad och frän ut. Den kostar 32 000. Oh, ja. En Porsche Cayenne tror jag de här heter. 19 000. Oof! Uff, värsta driftingbilen. Kostar den? 11 000. Oh, nice. Oh, gubben är kissnödig. Vi måste ta oss hem. Vi måste ta oss hem. Jag har inte tid att titta på bilar. Varför står du där framför min bil och luskar? Konstigt. Ah, nu ska vi hem. Starta bilen, just det. Vi skulle som sagt behöva tanka. Men då tror jag man behöver kontanter.
Ja, vi får se om vi tar oss hem på den här soppan. Det är väldigt, väldigt, väldigt låg risk, men det blir säkert jättebra. Ja, men vad är det här? Vilka tror de att de är? Jag tror inte botfysiken för bilar i det här spelet är så där jättebra faktiskt. Tjena bängen. Alltså den här såsen. I don't think... Nej, alltså ser ni hur mycket den slukas? Den bara... Wow, drifting. Så jävla deko. Tar vi oss hem så är det på håret alltså. Vi ser ju soppamätaren bara suger ur sig. Vi gasar, hoppas på det bästa. Nu hoppar vi. Här brukar vi drifta. Nej, nej. I och för sig, vi gör så här. Bomsar och... Ja, vi ställer oss där, det blir jättebra. Ska vi gå till bankomaten, ta ut lite cash och tanka bilen. Jag vet inte riktigt hur mycket det kostar att tanka bilen, men förhoppningsvis vi tar ut 200. Det bör nog räcka. Det vill inte kosta mer alltså. Du, den där bilen ser bränd ut. Gas will run out. I have to buy gas. Ja, men det är det jag håller på med. Det är bra att spelet säger åt mig någonting som jag redan håller på med. Ställer vi bilen här. Bromsa. Då ska vi se. Vad kostar det att tanka? Vi kör en full tank. Lika bra. Lika bra att ha sås. Så vi kan ta oss till jobbet imorgon också. Vill jag gärna köra en rundpall här, men... Alltså, hur kör folk? Ja, jag ska gå på toaletten. Lugna dig. Lugna mig. Ska köpa mat också, det gjorde jag aldrig. Flytta på det. Vi är kissnödiga. I med handbroms. Ur bilen. In och kissa. Och beställa mat. Så, vi hann. Vi kissar inte i byxan. Det här var jobbigt. Ta en dusch också. Efter en hård arbetsdag. Så, då ska vi in på datorn. Börja ladda ner spelet. Fan, vi hade ju plats. Vi var bara tvungna att välja hårddisk. Ja, ja. Det blir bra det. Vi köpte en ny komponent i alla fall. Vi köpte en ny hårddisk som vi inte ens behövde. Starta upp programmen. Foodshop. Ställa käk. Då ska vi ha lite clam soup som alltid. Och massa jädra vatten. För nu jädrar ska vi streama. Nu ska vi spela. Boom, boom, boom. Complete payment. Just det, jag ska kika hur snabbt det går att ladda hem spelen. Det tar inte jättelång tid. Förstår hur lång tid det här hade tagit utan superduper internet som vi har nu. 455 spänn har vi. Har vi några räkningar att betala kanske? Det var länge sedan vi kikade där. Bills! Kom igen, hoppas vi inte har några räkningar. Nej, det är cool alltså. Det är cool. Nice! Skin case. Man kan köra case opening. Fränt. Vad kostar det? Köra case opening in i ett spel. Okej. Gambling motivation. Vi gör nog det här i streamen tror jag. Download. Okej, det är klart. Då gör vi så här. Då gör vi båda delarna. Då gamblar vi lite. Och. Men det här kommer bli bra. Blender. Då öppnar vi streamen till. Case. Opening. And dörk. Köl. Så, det blir bra. Då går vi tillbaka. Sen startar vi upp case-sidan. Och sen så kör vi igång livestreamen. Jag ska bara se att vi har rätt inställningar. 1600 är minimum. Boom. Ska bara se om maten har kommit. Bra, lämna streamen. Första man gör, om maten var här, nice. Kan jag få komma åt den där, så. Den också, så. Ta med vattenflaska till datorn. Så där, och så ska vi köra igång här. Can be boring. Tell a story and lie, okej. Då ska vi se här. Vi har facecam här, nice. Sätter den där. Jädra vad ful min gubbe. Helsike. Vi ska se här, webbrowsing. Nu kör vi här. Vi ska köra lite case opening här. Jag tror vi tar en sån här. Vi tar, someone is praising you. Speak arrogant. jag tror vi tar en sån här. För 50 spänn. Kom igen, ge mig någonting bra, ge mig någonting bra, ge mig någonting bra. Kom igen, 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 kom igen. Jävla. Viewers want to speak in. Hello. Vad fick vi? En drill. Vi öppnar en till. Det här är inte bra. Vi kommer bränna slut på alla våra pengar på det här jävla case opening som finns. Ge mig någonting bra. Kom igen då. En kniv. Men en jädra nej, back to cases. Det här är inte bra. Vi skiter i det. Inget mer case opening. Open up funny music. Du, det här ser inget bra ut med dem där. Vi har ingen mod. Vi need a moderator. Workers. Där. Nice. Vi har en mod. Nice. Vi anställer en till. Vi kör två. Try to appeal everyone. Okej, den där börjar se dålig ut. Start agreement. Så, get paid. Tar ut dem. Och sen ska vi se, vart har vi där? Steam. Library. Dark Soul. Okej, då ska vi se vad Dark Soul är för shit. Let's do this. Let's see what shit this is. Start game. Dark Souls. Jädra snabbt, det gick att starta det här då. Behöver en vattenflaska. Sen måste vi dra en kiss. Innan vi börjar spela. Så ska jag ta med en till vattenflaska här till datorn. För det här ska bli en lång stream. Nu jädrar ska vi dra in pengar. Okej, flaskan står typ mitt i bild. Men det blir jättebra. Okej, då ska vi se vad fan är det här. Okej, det här är inte... Try change... fan, jag dödar ju min kanal. Det här är inte det Dark Souls som jag är van med. Men okej. Jag vet inte vad det här ska föreställa för jävla Dark Souls. Men skills verkar ju ha i alla fall. I'm the multimum skill master. Vi har inte ens chatten framme. Ta fram den. Okej, wow! Vad är det här för någonting då?
Här gäller det typ bara att ha jädra tur om man tar sig igenom. Tror vi satsar precis när de möter sig. Nu. Nej. Skillmaster 3000. Nu. Boom, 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 boom. I got some mad skin. Vart är min moderator då? Start agreement. Står att de ska ha börjat, men det har de inte. Okej, okay, du, den här ser svår ut. Poggers, I love hype game. Det här är ingen hype game. Det här är Toxic Game 3000. Don't ban me, don't ban me. Mod, vart är du någonstans? Är han ute och kissar eller? Oh, det här är opassande. Bara för att det gick bra. Vi får inte mer viewers bara för att vi spelar. Det kan jag ju inte påstå. Nej, men darn it. Okej, okay, vi måste dricka igen. Det verkar dra mycket energi att spela faktiskt. Vi drar en klämsop. En till. Så. Vi drar upp all energi. Sen får vi köra klart på det där. Förhoppningsvis genererar vi lite feta views här. Someone is say he's right. Ban all his family. Alltså, det där är inte bra, tror jag. Nu är modden här. Okej, okay, nice. Nice. Men kan de sluta poppa upp när det väl går bra? Nej, jag missar den. Jag vill ha den där. Då har vi klarat den här banan. Yeah, booyah. Like a boss. Hur ska vi ta den här då? Den här känns ju inte riktigt. Kan man ta den? Oh, man kan ta den genom väggen. Nice. Wee. Aha. How should that be possible? Ta den här genom väggen igen. Nice, nice, nice. Om vi... Nu. Kom igen, kom igen, kom igen. Nej men du, det där gick inte bra. Hur ser energin ut? Ja, men det är nice. Kan streama ett tag till. Droppar vi frames eller någonting? Varför har vi inga handsome streamers? Okej, okay, nice. Bara dödar allting. Nej, vi droppar inte. Vi har bara jävligt dålig streaming då. Change outfit, dude. Nej, jag tänker inte byta kläder. Jag ska använda samma kläder för evigt. Hur ska man ta sig förbi det där? Hallå? That's not even passable. Okej, okay, give me that coin. Boom. Okej. Nu då. Oof. The skills is real. Ska man bara ta sig? Nej! I suck. Det står ju att det bara en coin. Är det bara den där? Toilet break please. Kan ni sluta säga åt mig att byta kläder? Jag trivs i mina kläder. What's your favorite color? It's not the color, yeah. Det där var bara en troll. Bro! Så får man inte göra. Vänta, ska jag bara tillbaka? Jag fattar inte riktigt. Nej, man ska till den grå rutan. Det är dit man ska. Okej, ska vi se om man kan sätta den här igen då. Too late. Nej. Kom igen då. Uff, nice. Okej, den här känns ju... it's sauce is my real name. Sauce. Den här känns ju seg. 157 tittare. Boom, alltså det tickar uppåt. Det är nice. Vi måste skaffa en sån där YouTube-kanal också så vi kan ladda upp våra streams. Speciellt såna här feta streams. Hur ser det ut? Ja, men du, det här känns bra alltså. Tittarsiffrorna ökar ju kopiöst. Say your real opinion kanske? Jag ser inte spelet. Är den här bara seg? Den här banan. Den känns ju inte svår. Stream toxic. Nej, du, det där känns inte bra. När streamen är så där toxic. Boom. Satan, vilka skills man har då. I am the mad player, yo. Have you ever seen skills like these? I don't think so. Kan man bara ta sig upp här också? Nej, det var en kvar. Fan, jag som trodde att jag var skillmaster. Nu, yes, fan, jag är bra på det här alltså. Nej, det gick bra. Det här känns ju värsta Pac-Man. Wow, det är ju värsta Pac-Man. Okej, det är tre coins man ska ha. Och den där åker runt. Och sen, jaha. Om vi försöker, kommer de där komma tillbaka två samtidigt? Nu, jaha, då kommer Mr. Hacker också. Tycker han att han är rolig? Nu är streamen slut i och för sig, så det spelar ingen roll. Men bara komma och hacka mig så där. Z-Y-D-V. Z-Y-D-V. Boom, boom, boom. Hack blocked. Fan, den där streamen, den... Ja, vi stänger av det där. Get paid. 21. Fick vi inte mer donationer? Bro. Jag som tyckte den där streamen är skitbra. Tydligen inte. Jag ska se här hur det ser ut med cashen. Okej, okay, vi har inte gått så där jättemycket plus den här videon, men... Stänger av datorn. Bara för att vi onödigt köpte den där... Hårddisken. Jag tror faktiskt att det får räcka för den här videon. Men om du tyckte om det så får du absolut inte glömma att trycka på gilla-knappen. Dela, prenumerera och allt sånt där. Så hörs vi i nästa video här på min kanal. Tack och hej. Lera på steg. Booyah!